hälsan, allopa, alla mina älsklingar. Just det. Och bara en flickvän. Det också. Ja. Mm. Jo, jag heter Timmy Carl Bertilsson, 1995. Just det. Mm. Och Mercedes-Benz också. Ja, nu är idag, är måndag idag. Just det. Datum är... nionde april idag. Just det. Jo. Så är det nu. För att jag ska på gymmet idag. Träna lite. Ja. Mm. Med mig själv. Just det. Men här kan jag. Men jag... nu ska du kolla på det här. Mitt jobb. Dator. Just det. Idag. Ja. Mm. Jo, det vill säga att jag ikväll... Ikväll är mysigt hos mig, mitt hem. Ja, det är bra. Mm. Det är samma sak. Det är samma sak i Spotify lista och lägg till i låtarna. På i listan. Ja, det ska jag göra ikväll. Ja, och på dagen också. Mm. Och tisdag ska jag jobba. Just det. På onsdag så blir det röd dag. Just det. För att jag är ledig. För att om skulle jag se på bio med jag och Isan. Just det. Mm. Och till med att handla lite. Det också. Tills för i helgen. Ja. Mm. Jo. Det är precis att jag. Nu har ni så kul. Med er allihopa. Mina YouTube. Vänner och fans. Det också. Ja. Om skulle ni få kunna prenumerera min kanal, just det. Sök på mig Timmys videokanal, Sjuki och Sofia, just det. Lacka och skicka alla länkar till mig. Och skriver och kommenterar om min om mitt kärlek. Just det. Om min egen kärlek med för jag Kari då. Ja, du skriv om kommenterar till också, just det. Med hela livet. Du kan skriva om det och kärlek också. Jobb och håll fast ihop kärlek. Det också. Ja. Det är bra. Vi ses i video till på tisdag. Just det. Så, och nu har ni så kul med er allihopa. Med er. Ja. Så. Puss. Nu ska jag lägga ut på videoklippet nu. Ja. Let's go.